11 ekipage bakom bilen som har cirka 100 meter kvar till start. Där är bilen släppfältet i V5-avslutningen. Snabbast ut nummer 2, Bo Kenneth, som enkelt tar ledningen följd av V3 Quiet Wish. Längre ut har vi nummer 5, Lucas Ladej, via spåren 8, Urbino. Nummer 8, Urbino, nu först i andra spår, samtidigt som 2, Bo Kenneth, är mitt i den första svängen. Går strax ur den första kurvan då. Via tredje spår avancerar nummer 7, Cool Kinda Crazed. 2, Bo Kenneth, upp till 500 meter, följde rygg av 3, Quiet Wish. Via tredje spår 7, Cool Kinda Crazed, 500 meter, 10,2. Andra utvändigt nu för nummer 8, Urbino. Tredje utvändigt 5, Lucas Ladej. Fjärde utvändigt 6, Great Victory. Där bakom i andra spår nummer 4, JJ, 10, Bass Hanover. Då avancerar 11 Sahara Redrammar från sista platsen via tredje spår, men galopperar. Tittar vi på innerspår så har vi allra sist invändigt nummer 9, Stepping Baby. 2, Bo Kenneth, ut på den sista bortre. Kommer strax för passeringen 1000 meter, varvar på kilometertiden 13,6. Diskvalificerad nummer 11, Sahara Redrammar, Veijo Heiskanen. I andra spår nummer 7, Cool Kinda Crazed, i rygg på ledaren 3, Quiet Wish. Andra utvändigt 8, Urbino. I tredje spår försöker 6, Great Victory. Medan bakom provar också nummer 4, JJ. Men det är mycket långt fram till ledande 2, Bo Kenneth, som kommer in för upplopp med 7, Cool Kinda Crazed på utsidan. Där bakom på innerspår 3, Quiet Wish. I tredje spår 8, Urbino. 2, Bo Kenneth leder ner på open stretch, 3, Quiet Wish. 2, Bo Kenneth, 3, Quiet Wish kommer och utmanar invändigt nummer 3, Quiet Wish, med bästa farten avgör.